någonting som jag, om man bara kollar digitalt, vad jag också är lite intresserad av är ju evigt liv. Alla människor som jag träffar som har lite kunskap i det, frågar, jag försöker lära mig så mycket som möjligt av det. Det här med sådana bitar garanterat, att man har grejer i linserna, att det går mycket drönare. Jag tror att alla de här bilarna vi ser utanför, de här fula plåtburkarna med hjul, kommer att försvinna. Jag tror inte att människan om några år, om det är 10-15 år, kommer ens att få köra bil. Det är för riskabelt. De självkörande bilarna kommer köra som har kanske 99,998% sannolikhet att aldrig skada, aldrig göra fel, så kommer de att ta över. Så jag tror att väldigt mycket kommer hända. Det kommer säkerligen vara drönare som kommer att flyga runt, leverera varor. Det kommer gå liksom en motorväg med drönare. Allting kommer självklart bli digitalt. Man kommer att kommunicera digitalt, mötas i olika typer av rum. Så kommer man säkert umgås på ett helt annat sätt, som vilket kommer påverka alla olika industrier med. Man pratar ju nu mycket om artificiell intelligens och hur faran är med att man gör en dator som blir så pass smart att de här superdatorerna kommer att utplåna. Och jag tror att närmsta, alltså 10-20 år, men sen även 1000 år. Men man brukar säga att det går, för varje år som går det 10 gånger snabbare utveckling konstant hela tiden. Mänskligheten har aldrig varit så bra som den är nu.